Hej! Hej! Hallå! Det var ett ansikte vi känner igen. Ja, från Göteborg. Vad heter du nu då? Malin Eriksson. Ja. Vad kul att du söker igen. Ja! Nu blev jag glad i mitt hjärta. Jag tycker att du var duktig, jag kommer ihåg det, men vi skickade inte vidare dig. För att konkurrensen var så hård. Och det ska bli spännande att se dig igen. Mm. Ja. Yes. Vad tänker du sjunga? Feeling good. Mm. Varsågod. Birds flying high, you know how I feel. Sun in the sky, you know how I feel. Breeze drifting on by, you know how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. For me, and I'm feeling good. Dragonfly out in the sun, you know what I mean, don't you know? Butterflies all having fun, you know what I mean? Sleep in peace when the day is done. That's how I feel. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life. It's a new dawn, it's a new day, it's a new life, it's a new life for me. And I snygg röst du har den, Malin. Tack. Jag upptäckte dig nu och jag ber om ursäkt för att inte vi skickade vidare förut. Så ja, men det kan många komponenter beroende på vem som söker just då och man jämför och man som kom in precis innan och din dagsform och allt möjligt. Men nu är det chansen till nästa. Tack, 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 tack.